Nästa grej här då. Förebygga och läka sig från sjukdomar. Det här är ett litet farligt ämne, men det finns ordentligt med information. finns ordentligt med människor som faktiskt säger att ja, du kan absolut förebygga och förbättra sin nuvarande sjukdom. Till och med bli av med det. Väljer man en kost får man en fördel som ingen annan har om man väljer den här kosten. Alltså. Och många kortvariga dieter förespråkar att man kan bli frisk från vissa hälsoproblem. En eller två, någonting sånt där. Men jag har inte sett någon livsstil förutom den hela växtbaserade kosten som kan hjälpa att förebygga och läka praktiskt taget alla kostrelaterade sjukdomar som finns. Det här är alltså en inriktning som slår alla på fingrarna som har ett sådant stort spektrum av att kunna hjälpa så otroligt många människor att bli bättre och må bättre. Fråga dig om kosten och livsstilen kan hjälpa din kropp att läka de tre dödligaste vanligaste äh, sjukdomarna. Jag skulle leta fram olika källor. Det här är bara en äh, enkel text så att du bara ska kunna fixa massvis med källor till det här sen. Och ni kan ju se mina andra föreläsningar också äh, om just de olika sakerna. Cancer, kan kosten förebygga och eh, hjälpa folk att bli av med cancer. Finns det ämnen i kosten i, i väldigt stora mängder, i tillräckligt stora mängder faktiskt för att det ska kunna bli resultat för att bli av med cancer? Hjärt Finns det en kost, har din kost som du har valt här nu möjlighet att faktiskt Ta tillbaka få tillbaka spänster I, I venerna, kärlen. We want them to understand what are the foods that every time that has passed their lips, they have devastated, compromised, and injured the capacity of their endothelial cell to make nitric oxide. Because all experts would agree that's where the devastation occurs. But we have to tell them what are the foods that do this. Oil. All oils olive oil, corn oil, soybean oil, safflower oil, sunflower oil, oil in a cracker, oil in bread, oil in salad dressing. Oil injures endothelial cells, as does anything with a mother or face meat, fish, chicken, fowl, turkey, and dairy, milk, cream, butter, cheese, ice cream, and yogurt, and maple syrup, molasses, and honey in excess. You gotta go easy on the sugar. I mean, Fructose injures endothelial cells. It was only the group that had caffeine that compromised their endothelial function with the brachial artery tourniquet test. So those are the foods that injure. So what do we want to have you eat now that taken, we've taken those away? <laughs> we want people to eat these absolutely wonderful whole food, plant-based nutrition that we talk about. All these whole grains for your cereal, bread, and pasta, and 101 different types of legumes or beans, and all these marvelous red, yellow, and green leafy vegetables and fruit. Uh, och diabetes can folks? sina mediciner, eller minskar dem i alla fall. Och det finns människor som har då diabetes 1 och är lever på då 80% frukt och kolhydrater, minst. Och de mår jättebra och de är hur hälsosamma som helst. De har inga problem i livet överhuvudtaget när de äter massvis med frukt och massvis med kolhydrater. Lågt i fett, massvis med grönsaker förstås, bladgrönsaker då. Även hjälpa till att bli med inflammation, kan kosten det? Hos de kroniska och autoimmuna sjukdomarna som kron, artros, eh, MS. Kan kosten hålla vanliga besvär som snuva, feber och influensa borta effektivare? Så du slipper ha långa, eh, lika långa sjukdagar per år. Det här är ju en fantastisk bra grej att säga till de anställda att lära sig mer om egentligen. Om du är en chef eller om du har kollegor som vill må bättre och inte vill ha så många sjukdagar, så finns det fantastiska möjligheter faktiskt att välja en kost som har dessa egenskaper. Om du vill ha en annan kost och frågar, ja, men har den här kosten möjlighet att minska många sjukdomar? Visst, de brukar säga så. Um, så. Och Den här kosten har den här möjligheten faktiskt att hjälpa en med alla dessa olika saker. Och detta är bara ett litet smakprov. Fick en fråga här. Eh, Hej, min sambo får ont i tänderna när hon äter dadlar. Är det sött? Varför? Det är väl naturligt och vi borde väl klara av det? Har man lagat tänderna förut? Eh, och det eh, kan... Just dadlar har ju små, små också liksom skal om det är färska dadlar. Eh, och de kan sätta sig då i de här skevorna och eh, det är ganska vanligt för att jag pratat med min tandläkare och jag har reparerat överallt praktiskt taget. Nästan varenda tand har jag opererat i, borrat upp och haft fyllt upp med olika saker. Och på min nedre sida här, där har jag svårigheter att faktiskt äta dadlar. Ehm, ibland och ibland inte förstås. Men det beror på också på tangköttet tandköttet och lite annat, sånt där kan jag tänka mig. Eh, när tandköttet är lite extra känsligt och så så är jag också lite exponerat också. Eh, jag vet inte exakt vad det är för något men har man eh, ja, lagat tänderna förut så är det fullt möjligt att man faktiskt kan få lite iningar. Och det kan man lösa genom olika sätt. Eh, man kan göra smoothie på det. Eh, någonting som fungerar väldigt bra för mig det är att jag Äter de inte som de är, bara ibland, för jag det, jag brukar fungera. Du brukar äta på vänster sidan. och ibland så fungerar det lite grann på höger sidan. Men väldigt sällan på den högra sidan. Och då rekommenderar jag att man faktiskt gör smoothing. och blandar i blåbär till exempel. Det är väldigt fiberrikt. Och sen så har man massvis med vatten. Det är ju väldigt, väldigt koncentrerat med dallar. Väldigt koncentrerat. Och det är lite lättare tror jag nu. om man spär ut den till en lite normalare mängd med vätska. Eller dricker, ett gurka till eller någonting sånt där. Då får jag tacka för mig. Har ni några frågor eh, så får ni självklart fråga det på Facebook på 801010 gruppen. Eller i eh, chattfönstret här bredvid. Eh, och eller så kan ni skicka mig ett mail på gmail.com Om ni har privata frågor, om ni vill ha hjälp på något slag